Det är jag som är Lisa. Jag bor i Mellangården. Mina brorsor också. Lasse och Bosse heter de. Någon syster har jag inte. Men i Norrgården bor Britta och Anna. Glöm inte att köpa lite brösttorkar åt mig. Nej då farfar, sånt glömmer vi inte. Han är bara farfar åt Britta och Anna förstås. Men alla vi barn i Bullerbyn kallar honom farfar ändå. I Sörgården bor Olle och hans lilla syster Kerstin. Fler barn är vi inte här i Bullerbyn, men det räcker. Och så har vi våra mammor och papper förstås. Agda är vår piga och Oskar är vår dräng. De bor tillsammans med oss i Mellangården. Mitt emellan Bullerbyn och Storbyn bor en skomakare som heter Snäll. Fast han är inte snäll, inte det minsta. Ska du äta upp matsäcken redan? Ska du inte ha den till frukostrasten? Man kan väl lika bra ha den i magsäcken som i ryggsäcken. När man haft sommarlov en lång tid så tycker jag åtminstone jag att det är riktigt trevligt att börja skolan igen. Bosse säger att han ska skriva till kungen och be honom stänga igen alla skolor. Men det hoppas jag att kungen inte gör, för jag tycker om skolan. Jag tycker om vår fröken och jag tycker om mina kamrater och mina skolböcker. Särskilt när jag har lagt nytt fint papper om dem och satt på etiketter med mitt namn på. Din klara sol går åter om. Jag tackar dig min Gud. Jag tänkte att nu får man väl ingen ledig stund förrän det blir jullov. Åh vad det skulle dröja länge. I humlor och getingar. Här ser ni en geting och här ser ni en humla. Det kändes som det aldrig blev jul, att tiden bara kan gå så långsamt. Nu ska jag berätta om det stora ovädret som kom strax före jul. Det var det värsta oväder pappa hade sett någon gång, sa han. Ända från början av december sa Lasse varje dag vi gick hem från skolan. Ett sånt sabla regnande. Det blir ingen snö till jul. Men det är ju en vecka kvar i alla fall. Det kan ju inte ändra sig. Det blir ingen snö, har jag sagt. Jag blev så ledsen när Lasse sa sådär. En jul utan snö, det kunde man ju bara inte ha. Det är inte klokt vad det är skojigt med snö. Det blev snö i alla fall. Ja, att bli snö så här blir det inte. Vi hinner gå bort till jul, tro mig. Men det skulle han allt få se. När vi just lagom hade kommit inom skoldörren satte det med att snöa. Ändå värre. Det snöade så att det var alldeles vitt utanför fönstret. Och man kunde inte se tvärs över skolgården ens en gång. Hela dagen höll det på. Till sist blev fröken orolig och sa: Det verkar visst ha blåst upp riktigt ordentligt. Jag tror det är lika bra att ni barn från Bullerbyn tar och packar ihop era väskor och går hem nu med en gång innan vädret blir ännu värre. Ja!
driver det var. Och vad det blåste. Vi måste gå nästan alldeles dubbelvikta. Hjälp! Jag är rädd! Jag orkar inte längre! Nej, snabbt! Vi kommer aldrig till Bullerbyn igen! Snabbt! Vi går till skobakan! Nej! Jag kan slå ihjäl oss i alla fall! Kom nu! Han får göra vad han vill! Jag går i alla fall dit! Kom då! Det blåste så hårt så vi blåste nästan in genom skomakarens dörr. Han blev inte så värst glad när han fick se oss. Stäng dörren! Goddag! Det var förbaskat! Hör du inte? Stäng dörren! Stäng dörren! Goddag! Hör du inte vad säger du? Stäng dörren! Stäng dörren! Åh, förlåt. Stäng dörren då! Håller ni på med? Det var så märkvärdigt att stänga dörren. Kan vi få stanna här tills stormen är över? Förbaskade ungar. Ut och ränna i sånt här väder. Va? Men vi kom ju från skolan. Ja, det är väl ingen att skymta om. Jag får dras med i all sin dag. Kom in då. Stå inte där och häng. Tänk om vi måste stanna här i natt. Rätt som det var hörde vi bjälleklang. Och då var det pappa som kom och körde snöplogen. Pappa! Pappa! Hör du inte? Hjälp! Det är ingen snö här! Stanna! Inte jag kommer! Hjälp! Hjälp! Du var unge! Hjälp! Försvinner jag, är vi olycklig på dig! Vi fick plats att åka på snöplogen allihop. Vilken tur att pappa kom. Annars hade vi fått stanna kvar hos skomakaren hela natten. Så där ja. Nu är det nog riktigt varm. Så får ni ta lite mer soppa så blir ni snart varma. Så där ja. Och så Lasse lite grann också. Så. Stäng dörren! Och så blev det jul. Och snön, den låg kvar. Tre stora fina granar högg vi. En till norrgården och en till mellangården och en till sörgården. Och en liten, liten gran till farfar. Har du alla julklappar klara? Vi tar en till farfar också. Vad är det? En julkärle. Sparvarna ska också märka att det är jul, Kerstin. På julaftons morgon då badar vi alltid i vårt brygghus. Agda skrubbar oss alldeles rena. Och sedan får vi ta på oss finkläderna. Då känner jag att det är jul. Vad synd att inte du kan se hur fin gran är, farfar. Det ser jag in i huvudet. Kan du se hur äpplena är? Ja, det är bra att röja det, det. Lasse sa att de där timmarna på julaftons eftermiddag, när man bara går och väntar, det är sånt som folk blir gråhåriga av. Vi väntar och väntar och väntar, men underligt nog var mitt hår lika brunt som förut. När det blir mörkt då var det äntligen tid att gå med våra julklappar till norrgården och sörrgården. Det kan man inte göra när det är ljust för då är det inget spännande. Hallå! Ska du komma? Skynda dig! Kom! Finns det någon snäll farfar här? Hej pappa!
tomtar. Vi lekte att vi var riktiga tomtar som sprang omkring och skrämde barn. Sen blev det äntligen kväll. Det är spännande att se vem som får mandeln i gröten. För den blir gift innan årets slut. Titta, jag fick mandeln! Men ja då. Den har gått mitt i tun, ni fick var sin halva. Mannen den gick mitt i tun, Agda blir nog Oskars fru. Dumheter. Nu är det din tur, Bose. Måste jag det? Jo, alla måste rimma till gröten. Ja. Nu orkar jag inte äta mig för nu vill jag ha mina julklappar. Nej. Efteråt satte vi oss i salen. Granen var tänd och det var ljus på bordet där också. Jag frös i skinnet. Det gör jag alltid när det är så där vackert och spännande. Pappa läste om Jesusbarnet i Bibeln. Men Maria gömde och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och hedarna vände tillbaka. Och jag läste några rysligt vackra verser som börjar så här. Du lilla vackra Jesusbarn som ligger där på strå. Så sjunger vi. O du saliga, o du heliga, nåde bringande juledag. Och sedan medan vi andra sjöng smög Lasse sig ut. Och om en stund kom han tillbaka, klädd som en tomte, med en stor säck på ryggen. Jag fick en ny docka och tre böcker och ett roligt spel och ett klänningsdyk. Jag hade sytt en korsstygnsdyk åt mamma. Hon blev så glad åt den. Åt pappa hade jag köpt en almanacka. Han blev glad han också. Jag tycker om när folk blir glada när jag ger dem julklappar. Det är lika roligt som att få julklappar själv. Åt Lasse och Bosse gav jag tennsoldater. Annan dag jul får vi på kalas till moster Jenny. Vi fick åka släde i många timmar. Dolle, om vi får sillsallad hos moster Jenny, då får jag hem. Du är med! Vad då är jag, Dolle? Lasse och jag åker hem och vi får sillsallad. Det är vi med! Vad roligt att vara här igen. Jenny. Moster Jenny har tre flickor själv. Och så fanns det där en hel massa andra barn på kalaset också. Vi höll till i en stor sal i andra våningen och lekte hela dagen. Utan när vi måste äta. Nu ska vi äta. Varför ska vi alltid äta när det är så roliga? Stora människor måste inte göra någonting annat än äta när de är borta på kalas. Jag förstår inte hur man kan äta sillsallad. Stackars dem. Så här är det.
Vad synd att inte du kan vara med och dansa, farfar. Nej, jag har dansat färdigt. Oj, vad jag har dansat i min hård. Det allra bästa med kalaset hos moster Jenny, det var att vi skulle ligga kvar där över natten. Nästa dag åkte vi skridskor, fast mamma hade förmanat oss att vi skulle akta oss för vaken. Ibland är Lasse rätt dum. Det är när han försöker göra sig lite märkvärdig. Det gjorde han nu. Han gav sig till att åka så nära vaken han kunde. Här kommer storskrinnan från Bullerbyn! Lasse, du är tokig! Kom tillbaka! Sluta, Lasse! Akta, du trillar i! Storskrinnan från Bullerbyn trillar! Men det gjorde han minsann. Han åkte pladask ner i vaken baklänges. För att han hade kommit för långt ut på kanten. Lägg dig! Rita, efter mig, fort! Lasse, ta tag i Bosse. Ta i då! Bosse låg alldeles framme vid vaken. Och vi höll så hårt i hans fötter. Och så drog Bosse upp Lasse i vaken. Och vi sprang hem det fortaste vi kunde. Lasse nästan grät, men inte riktigt. Mamma var rätt ond på Lasse för att han hade trillat i vaken. Tänk, jag begriper inte vad du hade vid vaken att göra. Tänk, Lasse, om du hade kommit hem varit drunken. Jag heter inte drunken. Han fick gå lägga sig och dricka het mjölk för att han skulle bli varm. Och sedan fick han ligga i flera timmar för att han skulle tänka över sina synder som mamma. Det var då han gav Bosse tändsoldaterna. Du kan få dem. Vad sa du? Du kan få dem. Får jag dem? Varför det? För att jag inte kom hem och var drunken. Vi får inte hem förrän långt fram på eftermiddagen nästa dag. Innan vi kom hem till Bullerby hade det hunnit bli alldeles mörkt. Jag la mig bakåt i släden och tittade upp på alla stjärnorna. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar vad det är. Fjärran lockar du min syn. Jag hoppas vi får fara till moster Jenny på julkalas nästa år också. Nyårsvakor, det är någonting som jag tycker om. Britta och Anna och jag bestämde att vi skulle ha en. Och då bestämde Lasse att han och Bosse och Olle skulle också vaka in det nya året. Så här fint har nog inte pojkarna. Jag vet! Vi smyger och ser hur de har på sin gamla skräpvaka. Ja! Nej, jag måste nog passa ljusen. Killarna var inte på Lasses och Bosses rum. Jag ser inget. Vi går och tittar genom hålet på vinden istället. Ja. Ovanför våra rum är en stor mörk vind och genom en springa i golvet kan man kika ner på killarna. Shh. Ser du något? Nej, de verkar inte vara där. Jag skulle inte förvåna mig om de har somnat ifrån alltihop. Ni får inte skrämma sådär. Nej, det är faktiskt farligt. Vi var bara rädda att ni hade somnat ifrån alltihop. Vi blir så arga så. Vad ska ni göra? Vaka såklart. Ja, vi ska smälta bly. Varför då? För att se vad som kommer ända nästa år. Hej då allihopa. Då blev de nyfikna, ska jag säga.
och de flyttar över sin nyårsmaka till oss. Nej, du har ju egen. Farfar hade gett oss en massa blyklumpar. De smälte vi i en skopa i spisen. Det verkar som jag ska bli kung. Det här är ju en kungakrona. Det är en bok, vet jag. Det betyder att du ska gå i skolan nästa år. Titta, vilken fin. Det är en cykel. Och jag som alltid har önskat mig en cykel. Lisa, hur mycket är klockan? 10:30. Jag går och lägger mig och vakar på din säng. Är det här? Ett träd. En loppa. Titta, vad jag påminner om dig. Det kanske var loppen nästa år. Här ligger jag och vakar. Bara du inte somnar. Nyårsnätter är längre än andra nätter, tror jag. Det känns som om de aldrig skulle ta slut. Oj, hon är snart 12. Kom, Lisa. Vi försökte få liv i Bosse, men det var lögn. Hör du, din dönicke. Ska inte vara med när nyåret kommer. Hörru. Vakna nu då. Bosse. Vi ställde oss vid fönstret och tittade ut. Ifall man kanske skulle kunna se när det nya året kom. Ett fyrfaldigt liv på det nya året. Det lever. Hurra! Men det var precis som förut. Nej. Bosse, vakna! Hörru! Slöfock! Det är 1929 nu. Vakna! Nu får du bära in den där slöfocken till hans egen säng. Godnatta, Bosse! Godnatta, Bosse! När jullovet tog slut, då var det fortfarande fint före, så vi kunde åka sparkstötting till skolan. Fröken tyckte det var roligt att se oss igen. Hon bjöd alla barnen på karameller, eftersom det var första dagen. Varsågod. De kommer från Stockholm. Tack. Fröken hade varit där på jullovet. Den enda gången jag ätit karameller som jag köpte i Stockholm. Tack. En gång hade vi så roligt i skolan. Det var på 1 april. Då lurade vi fröken, som man ska göra på 1 april. Ja, man kanske inte precis ska göra det, men man får göra det och man får ingen straff för det. Dagen innan hittade Lasse på vad vi skulle göra. Och alla tyckte det var så bra på hittat. Slut för idag. Tack för idag. Adjö. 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 Oj, jag glömde en sak bara. Jag måste gå tillbaka. Nästa morgon kom allihopa till skolan redan 6. Fast skolan börjar inte från 8. Fröken bor en trappa upp. Vem är det? Det är Lasse. Ska inte ha någon skola idag? Oj, har jag försovit mig? Gå in och sätt er allihop så kommer jag på minuten. Hur gick det? Jo då, får inte titta på sin egen klocka för då går pipan. Oj, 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 så förärligt. Jag förstår inte att min väckarklocka inte har ringt. Ja, det skulle jag ringt för länge sedan, den fulingen. Ha, är det någon som kan räkna upp de 5 världsdelarna? I all världen. Varför ringer den nu? April, april, din dumma stig, vilka liv är det vackert i dig?
Det är bara på 1 april som man får säga så till sin fröken. Vad har ni nu hittat på? Va? Vi ställer fram klockan 2 timmar. Nej, det menar ni inte. Han köper upp sten. Vadå för någon slags sten? Vanlig sten, så som vi är här. Jag har hittat sånt för flera kronor. Olle hade visst glömt att det var 1 april. Och Olle satte igång och plockade sten i en säck, så mycket han någonsin orkade. Det hade kommit en gubbe till Norrgården, men han köpte bara skrot och tombuteljer. Här har farma mera sten. Sten? Sa du sten? Ja. Hur mycket får man för en hel säck? Inte ett enda öre, åtminstone inte utav mig. Men Lasse sa ju. April, april, en dumma sil! Du, din... har ett vårställe, ett särskilt vårställe, i ett dike. Där sitter vi på varsin låda och har det så härligt. Leka, det kan man så bra med Anna. Alltid brukar vi hitta på något. Jag är prinsessan Guldpudra. Det visste du inte, va? Är du? I så fall är jag prinsessan Gullviva. Välkommen till mitt gröna slott, prinsessan Gullviva. Välkommen till mitt gröna slott, lilla Guldpudra. Ditt slott? Det är mitt slott. Det är mitt slott. Nej, joho, nej. Jo, det är visst mitt slott. Det är inte alls. Sen var vi nästan osams en liten stund av vems gröna slott det var. Men så hittade vi på att Guldpudra och Gullviva var tvillingar och bodde i varsin enda av slottet. Åh, mitt gröna slott. Åh, min brusande älv. Åh, min susande skog. Åh, mina vita, vita blommor. Åh, mina vita, vita... Kaniner? Vadå för kaniner? Jag har 2 förtrollade kaniner i en bur av guld. Haha, det har inte du. Åh, mina små förtrollade kaniner. Hopp in i den gyllene bur. Åh. Vad gör du? Men just då fick jag se en liten groda som satt på dikeskanten. Och jag skyndade mig att fånga den. Åh, min prins. Åh, min förtrollade lilla groda. Det är en förtrollad prins, förstår du. Va? Åh, min vackra, vackra prins. Få se. Jag kan väl få hålla honom? Nej. Håll du dina vita kaniner. Tänk om du verkligen är en förtrollad prins. Ja, jag tror det. 1, 2, 3. På det 4:e ska det ske. På det 5:e gäller det. På det 6:e smäller det. Det ska nog vara riktiga prinsessor om du ska bita på en sån fulen. Han är nog hårt förtrollad. Det är ingen idé att jag kysser honom. Försök inte. Varsågod prinsessan Gullviva. Nej, nej! Oj. Ta honom! Oj! Men ta honom då! Prins! Vi måste rädda honom! Där försvann han. Nu ska jag berätta en sak som hände i våras. Vi har en hel massa får i Bullerbyn och de får lammungar varje år. Lammungar är det sötaste som finns. Unna mig! Vad är det, pappa? Någonting ledsamt. En lammunge har dött. Nej! Varför då? Hans mamma hade nog inte någon mat åt honom i sitt djur. Nej. Han var så liten så han hade nog inte klarat sig ändå. Det här är tvillingen. Den stackaren dör nog också. Jag vill inte att
Men barn lilla, gråt inte. Så ja. Jo, jag vill gråta. Stackaren, kan vi inte ge honom lite gräs? Nej, det går nog inte. Hans mage tål nog inte det. Men vi kunde kanske ge honom lite mjölk med nappflaska. Vill du göra det? Får jag verkligen det? Ja, du kan ju försöka. Men det kan nog bli ganska jobbigt. Man måste ge dem mat flera gånger om dagen när de är så här små. Pappa sa att om jag tog på mig det jobbet så fick jag lammungen till min egen. Åh, vad jag blev lycklig. Jag kan hjälpa dig att mata honom. Jag med. Pappa, kan vi inte ge honom lite grädda? Han är ju så mager. Nej, då dör han, förstår du. Han ska ha mjölk, utspädd med vatten till att börja med. Vi ska höra om lite mat. Mata. Får en kom, äta. Tänk att man inte ens kan få sova ut en söndagsmorgon utan att Lisa går och får en lammunge. Det sover ju för mycket. Vet ni vad han heter? Nej. Han heter Pontus. Har han sagt det? Nej, men jag har sagt det. Pontus tror nog att jag är hans riktiga mamma. Det tror jag också. Det ser likt form. Mamma! Jag sa fröken åt Olle. Olle, varför sitter du med fingrarna i munnen hela tiden? Jag har en lös tand. Har du en lös tand? Då får du väl dra ut den då. Dra ut den när du kommer hem så får vi se gluggen imorgon. Då är det. Ja. Men Olle är livrädd för att dra ut händer. Inte ska du vara ängslig för en lös tand, sa vi. För det är bara när man själv har en lös tand som det är lite kusligt. Där kan jag knipsa bort åt dig som ingenting. Du knipsar inget. Jag vet, du binder fast tråden i Rosas horn. Varför det? Fattar du inte? Jag tar ett spett och så stryker det framför Rosas snops. Så på Rosa bakåt, så ryker tanden ut. Ett järnspett i rumpan, det är vad du ska ha. Fröken kanske har glömt det. Hon glömmer aldrig. Jag ska dra ut den åt honom, utan att han märker det. Hur då? Det får du se. Alla tre husen här i Bullby ligger så nära varann. Det är bara ett par meter mellan Sörgården där Olle bor och mellangården där vi bor. Och det växer en lind mitt i mellanhusen. Så Lasse och Bosse och Olle klättrar alltid genom linden när de ska hälsa på oss varann. Olles rum ligger precis mitt emot Lasses och Bosses rum. Där vi satt och väntade. Kommer aldrig gå. Jodå. Tandläkare Lars Eriksson drar ut tänder under full bedövning. Vadå bedövning? Ja, synbedövning. Det finns inget bättre. Just då fick vi höra någonting som prasslade ut i linden. Det var Olle som kom. Hörru, jag kanske är sjuk imorgon. Ni behöver inte vänta på mig. Vadå sjuk? Ja, jag har ont i magen. Det var det för tanden. Sov nu. Ja, ja. Då fick vi sätta oss och vänta lite till. Till sist sa Lasse att han tänkte gå in och se efter om Olle hade somnat. Då kröp vi allihop genom linden så tyst vi bara kunde. Lasse hade sin ficklampa med sig. Han lyste på Olles säng. Han sover. Får jag se? Där låg Olle och sov och björntråden hängde ut i munnen på honom. Lasse tog ett stadigt tag om björntråden och sa: ett, två, tre, på det fjärde ska det ske, på det femte gäller det, på det sjätte smäller.
där satt tanden och dinglade i tråden. Olle vaknade inte ens. Lasse knöt fast björntråden i taklampan och tanden hängde där och dinglade. Det första han ser imorgon, Bitti. Det hjälper mot ont i magen. Jag har dragit ut den åt honom. Va? Hur då? Igår kväll när han låg och sov. Han sa att han hade ont i magen. Sa han att han hade ont i magen? Ja, jag tänkte inte gå till skolan. Idag tycks han må bättre. Men vad sa han gjorde det? Var det du som drog ut det, Lasse? Ja, men skulle annars vara, tror du? Ja, inte var det du. När vi kom till skolan gick Olli direkt fram till fröken och spärrade upp gapet och sa: Fröken! Fröken! Jag drog inte ut tanden! Får jag se? Titta! Ja, men nu var du väl duktig? Ja. Bra, nu kan du sätta dig. Ja, väldigt duktig. Det är märkvärdigt vad lammungar är hungriga egentligen. De är hungriga nästan jämt, tycks det. En dag sa pappa åt mig att jag måste försöka lära Pontus att dricka mjölk ur en bunke. För han kan ju inte hålla på att ta napp tills han blir en stor bagge. Drick det, lilla gubben. Det är gott. Är du dum? Det är bara att sätta igång och dricka. Pontus är inte alls dum. Du förstår inte på lammungar. Drick då. Du kan ju. Duktig, Pontus. Det är i alla fall bättre att ha en hund än en lammunge. Ja, det är klart det är bättre. Varför det till exempel? Ja, hundar kan man ju ha med sig överallt. Ja, men Sippa till och med varit med mig i skolan en gång. Men lammungar är mycket sötare. Vad har han för nytta av det då? När han bara går omkring en fårhage? När Pontus hade druckit ur mjölken hade jag bestämt mig för att låta honom följa mig till skolan. Då skulle Lasse få så han teg i alla fall. Skynda dig, Lisa, vi kommer för sent. Skynda dig, Pontus, vi kommer för sent. Aldrig har jag sett några barn bli så häpna som Lasse och Bosse, Olle och Britta och Anna blev när de fick syn på Pontus. Vad ska han? Till skolan. Så att det kan bli slut på det här tjatet. Det är bara hundar som följer med överallt. Du är inte klok. Det är mamma och pappa om mig. Jag har inte frågat dem. Fast fröken kommer få dådimpen. Ja, kom på nu. Det tog lite längre tid än vanligt att komma till skolan. Så vi kom för sent. Det hade redan ringt och barnen hade gått in. Pontus snavade när han skulle kliva upp för skoltrappan. Och jag måste hjälpa honom lite. Förlåt att vi kom för sent, men... Har ni tagit med en lammunge? Vi håller på och läser om husdjuren, så jag tänkte att... Vad tänkte du? Jag tänkte att det vore bra om alla finge se en riktig levande lammunge. Jag kom fram med den här då. Han är lite tung nu, va? Ja. Alla fick komma fram och klappa Pontus. Och jag fick berätta hur jag hade fått upp honom med nappflaska. Och sen fick vi läsa en naturlära om fåren. Pontus var så snäll hela dagen. Men jag tror att han började längta hem till sin hage. Jo, imorgon ska vi läsa om nötkreatur. För jag tar med mig tjuren då. Aldrig har sett en lammunge skutta iväg med sådana språng som Pontus när vi släppte honom i fårhagen. Den lammungen är inte skolmogen än. Tro mig. Thank you.
Det är jag som är Lisa. Jag bor i Mellangården. Mina brorsor också. Lasse och Bosse heter de. Någon syster har jag inte. Men i Norrgården bor Britta och Anna. Glöm inte att köpa lite brösttorkor åt mig. Nej då farfar, sånt glömmer vi inte. Han är bara farfar åt Britta och Anna förstås. Men alla vi barn i Bullerbyn kallar honom farfar ändå. I Sörgården bor Olle och hans lilla syster Kerstin. Fler barn är vi inte här i Bullerbyn, men det räcker. Och så har vi våra mammor och pappor förstås. Agda är vår piga och Oskar är vår dräng. De bor tillsammans med oss i Mellangården. Mitt emellan Bullerbyn och Storbyn bor en skomakare som heter Snäll. Fast han är inte snäll, inte det minsta. Ska du äta upp matsäcken redan? Ska du inte ha den till frukostrasten? Man kan väl lika bra ha den i magsäcken som i ryggsäcken. När man har haft sommarlov en lång tid så tycker jag åtminstone jag att det är riktigt trevligt att börja skolan igen. Bosse säger att han ska skriva till kungen och be honom stänga igen alla skolor. Men det hoppas jag att kungen inte gör, för jag tycker om skolan. Jag tycker om vår fröken och jag tycker om mina kamrater och mina skolböcker. Särskilt när jag har lagt ett fint papper om dem och satt på etiketter med mitt namn på. Din skala sol går åter om. Jag tackar dig min Gud. Jag tänkte att nu får man väl ingen ledig stund förrän det blir jullov. Åh vad det skulle dröja länge. I humlor och getingar. Här ser ni en geting och här ser ni en humla. Det kändes som det aldrig blev jul, att tiden bara kan gå så långsamt. Nu ska jag berätta om det stora ovädret som kom strax före jul. Det var det värsta oväder pappa hade sett någon gång, sa han. Ända från början av december sa Lasse varje dag vi gick hem från skolan. Ett sånt sabla regnande. Det blir ingen snö till jul. Men det är ju en vecka kvar i alla fall. Det kan ju inte ändra sig. Det blir ingen snö, har jag sagt. Jag blev så ledsen när Lasse sa så där. En jul utan snö, det kunde man ju bara inte ha. Det allra bästa med kalaset hos moster Jenny, det var att vi skulle ligga kvar där över natten. Lasse! Nästa dag åkte vi skridskor, fast mamma hade förmanat oss att vi skulle akta oss för vaken. Ibland är Lasse rätt dum. Det är när han försöker göra sig lite märkvärdig. Det gjorde han nu. Han gav sig till att åka så nära vaken han kunde. Här kommer storskrinnan från Bullerbyn! Lasse, du är tokig! Kom tillbaka! Sluta, Lasse! Akta, du trillar i! Storskrinnan från Bullerbyn trillar! Men det gjorde han minsann. Han åkte pladask ner i vaken baklänges. För att han hade kommit för långt ut på kanten. Lägg dig! Britta, försiktigt. Efter mig, fort! Lasse, ta tag i Bosse! Ta i då! Bosse låg alldeles framme vid vaken. Och vi höll så hårt i hans fötter. Och så drog Bosse upp Lasse ur vaken. Och vi sprang hem det fortaste vi kunde. Lasse nästan grät, men inte riktigt.
Mamma var rätt ond på Lasse för att han hade trillat i vaken. Tänk, jag begriper inte vad du hade vid vaken att göra. Tänk, Lasse, om du hade kommit hem och varit drunken. Jag heter inte drunken. Han fick gå och lägga sig och dricka het mjölk för att han skulle bli varm. Och sedan fick han ligga i flera timmar för att han skulle tänka över sina synder som mamma. Det var då han gav Bosse tändsoldaterna. Du kan få dem. Vad sa du? Du kan få dem. Får jag dem? Varför det? För att jag inte kom hem och var drunken. Vi får inte hem förrän långt fram på eftermiddagen nästa dag. Innan vi kom hem till Bullerby hade det hunnit bli alldeles mörkt. Jag la mig bakåt i släden och tittade upp på alla stjärnorna. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar vad det är. Fjärran lockar du min syn. Jag hoppas vi får fara till moster Jenny på julkalas nästa år också. Nyårsvakor, det är någonting som jag tycker om. Britta och Anna och jag bestämde att vi skulle ha en. Och då bestämde Lasse att han och Bosse och Olle skulle också vaka in det nya året. Så här fint har nog inte pojkarna. Jag vet! Vi smyger och ser hur de har på sin gamla skräpvaka. Ja! Nej, jag måste nog passa ljusen. Killarna var inte på Lasses och Bosses rum. Jag ser inget. Lisa, vakna. Vakna nu. Titta ut får du se. Det snöar! Lasse! Bosse! Vakna, det snöar! Vakna, Lasse! Det snöar! Vakna! Vad är det? Titta! Lasse, det snöar! Jag ser det, Lasse! Det är vinter ju! Ja. Det är inte klokt vad det ska hit med snö. Det blev snö i alla fall. Ja, att lyssna så här blir det inte. Det hinner gå bort till jul. Tro mig. Men det skulle han allt få se. När vi just lagom hade kommit inom skoldörren satte det i med att snöa. Ändå värre. Det snöade så att det var alldeles vitt utanför fönstret. Och man kunde inte se tvärs över skolgården ens en gång. Hela dagen höll det på. Till sist blev fröken orolig och sa: Det verkar visst ha blåst upp riktigt ordentligt. Jag tror det är lika bra att ni barn från Bullerbyn tar och packar ihop era väskor och går hem nu med en gång innan vädret blir ännu värre. Ja! Och vad driver det var. Och vad det blåste. Vi måste gå nästan alldeles dubbelvikta. Yes, jag är rädd. Jag orkar inte längre. Vi kommer aldrig till Bullerbyn igen. Vi går till skobakan. Nej! Han kan slå ihjäl oss i alla fall. Kom nu! Han får göra vad han vill. Jag går i alla fall dit. Kom! Det blåste så hårt så vi blåste nästan in genom skomakans dörr. Han blev inte så värst glad när han fick se oss. Stäng dörren! God dag! Det var förbaskat! Hör du inte? Stäng dörren! Stäng dörren! God dag! Hör du inte vad säger du? Stäng dörren! Stäng dörren! Åh förlåt, stäng dörren då! Håller ni på med? Det var så märkvärdigt att stänga dörren.
Kan vi få stanna här tills stormen är över? Förbaskade ungar. Ut och ränna i sånt här väder. Va? Men vi kom ju från skolan. Ja, det är väl ingen att skjuta om. Jag får dras ner i all sin dag. Kom in då. Stå inte där och häng. Tänk om vi måste stanna här i natt. Rätt som det var hörde vi bjälleklang. Och då var det pappa som kom och körde snöplogen. Pappa! Pappa! Hör du inte? Hjälp! Det är ingen snö här! Stanna! Inte jag kommer! Hjälp! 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 Du var unge! Hjälp! Försvinner jag, är vi olycklig på dig! Vi fick plats att åka på snöplogen allihop. Vilken tur att pappa kom. Annars hade vi fått stanna kvar hos skomakaren hela natten. Så där ja. Nu är det nog riktigt varmt. Så får ni ta lite mer soppa så blir ni snart varma. Så där ja. Och så Lasse lite grann också. Så. Stäng dörren! Och så blev det jul. Och snön, den låg kvar. Tre stora fina granar högg vi. En till Norrgården och en till Mellangården och en till Sörgården. Och en liten, liten gran till farfar. Har du alla julklappar klara? Vi tar en till farfar också. Farfar blir bra. Vad är det? En julkärle. Sparvarna ska också märka att det är jul, Kerstin. Jul. På julaftons morgon då badar vi alltid i vårt brygghus. Agda skrubbar oss alldeles rena och sedan får vi ta på oss finkläderna. Då känner jag att det är... Vad synd att inte du kan se hur fin gran är, farfar. Det ser jag in i huvudet. Kan du se hur äpplena är? Ja, det är bra att röja det, det. Lasse sa att de där timmarna på julaftons eftermiddag, när man bara går och väntar, det är sånt som folk blir gråriga av. Vi väntar och väntar och väntar, men underligt nog var mitt hår lika brunt som förut. När det blir mörkt då var det äntligen tid att gå med våra julklappar till Norrgården och Sörrgården. Det kan man inte göra när det är ljust för då är det inget spännande. Hallå! Skynda dig! Skynda dig! Kom! Finns det någon snäll farfar här? Hej pappa! Vi lekte att vi var riktiga tomtar som sprang omkring och skrämde barn. Sen blev det äntligen kväll. Det är spännande att se vem som får mandeln i gröten. För den blir gift innan årets slut. Titta, jag fick mandeln! Men jag då? Den har gått mitt i tun, ni fick var sin halva. Mannen den gick mitt i tur. Agda blir nog Oskars fru. Dumheter. Nu är det din tur, Bose. Måste jag det? Jo, alla måste rimma till gröten. Ja. Nu orkar jag inte äta mig för nu vill jag ha med julklappar. Nej.
Efteråt satte vi oss i salen. Granen var tänd och det var ljus på bordet där också. Jag frös i skinnet. Det gör jag alltid när det är så där vackert och spännande. Pappa läste om Jesusbarnet i Bibeln. Men Maria gömde och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och hedarna vände tillbaka. Och jag läste några rysligt vackra verser som börjar så här. Du lilla vackra Jesusbarn som ligger där på strå. Så sjunger vi. O du saliga, o du heliga, nåde bringande juledag. Och sedan medan vi andra sjöng smög Lasse sig ut. Och om en stund kom han tillbaka klädd som en tomte med en stor säck på ryggen. Jag fick en ny docka och tre böcker och ett roligt spel och ett klänningsduk. Jag hade sytt en kostymsduk åt mamma. Hon blev så glad åt den. Åt pappa hade jag köpt en almanacka. Han blev glad han också. Jag tycker om när folk blir glada när jag ger dem julklappar. Det är lika roligt som att få julklappar själv. Åt Lasse och Bosse gav jag tändsoldater. På annan dag jul får vi på kalas till moster Jenny. Vi fick åka släde i många timmar. Här igen. Jenny. Moster Jenny har tre flickor själv. Och så fanns det där en hel massa andra barn på kalaset också. Vi höll till i en stor sal i andra våningen och lekte hela dagen. Utan när vi måste äta. Nu ska vi äta. Varför ska vi alltid äta när det är så roliga? Stora människor måste inte göra någonting annat än äta när de är borta på kalas. Jag förstår inte hur man kan äta sillsallad. Stackars dem. Synd att inte du kan med och dansa, farfar. Nej, jag har dansat färdigt. Oj, vad jag har dansat i.